på tå för att nå. Mina axlar drar mig ner. Ser det fina i det enkla, det vackra i det självklara. Att blunda för enkelt, en väg som många går. Liksom jag så många gånger, men det klarar jag ej mer. Kan det stå för något annat än just den jag är? Vi är de vi är, men vi har väl ändå en frivilliga att tänka och agera. Varför väljer vi då att blunda? Det finns en glädje i ett slut, i ett flöde som förfästar. Vad har vi gjort med friden under tiden på denna jord? En planet som ej är vår, men som snart enbart består av rester från våra handlingar, från våran existens. Vi är de vi är, men vi har väl ändå en frivillig jag.